Hej! Idag ska jag prata om den här boken som heter Smyga som Sanna av Kristina Brunegård. Det är så att Leila, hon ska flytta till en ny stad, en ny skola och nya människor. Så det är så här att hon vill så här att hon kan bara så här passa in och bara smälta sig in med de här människorna i skolan och runt om. Men mest i skolan. Alltså, det går ganska bra för Leila i skolan. Det är bara en person som är typ gjord för att göra ett uppdrag. Han heter Alex och han är typ gjord för att störa och reta Leila. Men det är så att Leila får en ny kompis som heter Sanna. Sanna blir också retad av Alex. Men de blir vänner och de bestämmer sig för att skapa en typ spionklubb. Det är därför att Sanna, hon är super, super bra på att smyga och så här typ kunna smälta sig in och tro så här. Om hon vill lyssna på några personer som pratar kan hon typ bara göra någon sak. Och hon lyssnar ju samtidigt, Sanna, men lärarna, om hon vill lyssna på lärarna eller personer eller barnen, de fattar inte att Sanna lyssnar på. Men de skapar en spionklubb och deras första fall är en person som snor kake, som tar extra kakor. Alltså mellan lärarna är en person som tar extra kakor på fredag. Det är så här att Sanna och Leila, de måste försöka hitta den här personen som har gjort det här. Till slut, efter mycket spionerande, och de har till och med blivit hittad när de var i lärarnas personalrum av en person. Och vem var det? Det var Alex. Men Alex har inte sagt något till någon lärare. Men det är så att de har spionerat jättelänge. Eller de har så här spionerat. Och vem som är den här läraren, det är en tjej som är, eller den kvinna som heter Karin. Och hon har tagit extra kakor. Och det är så här att lärarna gillar inte henne längre så mycket. Men de känner sig dåliga, Sanna och Leila, för att de har gjort det här. Men de har fått en ny rekrytering. Med vilja eller om de inte vill. Alex är med dem nu och han är faktiskt ganska schysst. Men alltså, han säger att han skojade när han så här retade Sanna och Leila, men det är ändå inte rätt att retas. Men det är så här att Alex är med nu och han har en kamera som hjälper dem väldigt mycket. Men det är så här att de tror att Sanna, Leila och Alex tror att det här lilla uppdraget är helt ihopkopplad. Det är så att en kock och vaktis har dödat någon liten krabat. Och det är några personer i sjuan som har en låda med en katt som de har tagit hand om. Men nu är katten borta. Och varför är Thor, idrottsläraren, ledsen? De spionerar och de använder kameran. Men ändå får de veta att det är förbjudet att filma någon utan att man får av dem att filma. Så det är så här att de kommer inte använda kameran något mer.
Men de har så här roligt också medan de spionerar. Och till slut kopplar de ihop allting. Kocken som hade dödat den här lilla krabaten. Det var faktiskt en råtta och katten mår som tur bra. Och Thor hade varit ledsen för att hans flickvän hade faktiskt typ... Hon jobbade, men hon ska studera i ett land väldigt långt bort. Hon ska studera på gymnasiet. Men nu har hon klarat sina uppdrag. Kanske de får till och med fler uppdrag. Jag vet inte, men det var faktiskt hela den här boken som heter Smyga som Sanna. Och kan ni smyga som Sanna? Om ni kan, skriv det i kommentarerna, för jag kan verkligen inte det. Men den här boken får 4,5 stjärna. Den är jättebra. Och jag rekommenderar verkligen att ni läser den här. Den är, alltså, när man läser den här boken, det kommer verkligen bli väldigt spännande för er. Det tror jag verkligen. Men vi ses i min nästa bok, som en engelsk bok tror jag. Och hej då!